Jag har alltid hållit på med hästar hela livet. Det har varit mitt största intresse. Det var planen från stunden jag sökte till Chalmers att jag skulle göra Chalmershindret. Fick mig att känna mig mer som en ingenjör än vad jag kanske har gjort tidigare. Jag heter Ellen och jag pluggar hållbara energisystemmastern på Chalmers. Det mest utmanande, det är väl som i alla utbildningar att man ska lära sig en himla massa nya saker. Jag heter Emily och jag pluggar teknisk matematik. Väldigt roligt ämne, har alltid tyckt. Och i och med att utbildningen är i princip bara matematik av olika former så passar det väldigt bra. Jag heter Alicia och jag pluggar industriell ekologi-mastern. Det roligaste med den utbildningen är att jag har fått fortsätta fördjupa mina kunskaper inom hållbarhet. Se ett helhetsperspektiv och kunna applicera det nu i framtiden på företag och kunna hjälpa dem med den hållbara omställningen. Ja, Chalmershindret, det är ett projekt som Chalmers har haft tillsammans med Göteborg Horse Show i många år, så sedan 2016. Man får vara med och utveckla en mätteknik för att undersöka någon aspekt av ridsporten. I år så har vi undersökt hur lång tid hästen spenderar i luften och mellan hindren. Man ska ta fram data och att studenter ska få kombinera sin hobby med sina studier. Jag har följt Chalmershindret lite grann under alla år som det har pågått när man har varit på Gothenburg Horse Show. Förra året då så var jag funktionär under tävlingarna och fick veta att man kunde söka och vara med. Jag har ju haft häst och hållit på med häst mycket, men jag har islandshäst så det har inte riktigt varit någonting sånt som har varit kopplat. Men däremot så har jag blivit inspirerad av vänner och folk jag känner som har gått på Chalmers, pratat om Chalmershindret och fick även möjlighet att vara med och stå i montern. Att se det här projektet och det här sista momentet på Gothenburg Horse Show med mina egna ögon och blev då väldigt intresserad. Jag sökte mig till Chalmers på grund av Chalmershindret, så Göteborg Horse Show är en tävling som jag har kollat på varje år sedan jag var liten, och sen har man kommit i kontakt med Chalmershindret den vägen. Alltså årets projekt, då mäter vi tiden i luften, så från det att hästen hoppar av till det att den landar efter hindret. Det är vår huvudsakliga mätning. Tekniken som vi använde under Gothenburg Horse Show grundar sig i den här roliga lilla grejen som är en förpackning som innehåller en geofon. Geofonen mäter seismisk aktivitet, vilket betyder att den mäter vibrationer i marken. Så när hästen galopperar så känner denna av det och samlar in den informationen. Vilket också innebär att när hästen slutar galoppera så upphör ju vibrationerna, vilket är det som var väldigt viktigt för oss. Att när vibrationerna upphör så ser vi att hästen har lämnat marken. Och när vibrationerna återupptas, då ser vi att den har landat. Och på så sätt har vi kunnat mäta tiden i luften. De här sladdarna kopplas sedan till en Arduino som ser ut så här. Denna hanterar den här vibrationsdatan och gör den läsbar i princip. Och i sin tur skickade över detta till vår minidator som vi kunde duplicera på och remote-styra på våra egna datorer. För den trådlösa överföringen så har vi haft de här söta små modemen som går på sub 1 GHz, vilket betyder att de går under 3G, 4G och 5G-nivåerna. För inne på en arena som Scandinavium så är ju dessa väldigt baxade för alla sitter med sina telefoner och så. Då är dataöverföring tyvärr väldigt problematisk, men tack vare då de här så har vi kunnat få möjlighet att överföra utan några större störningar. Med den datan har vi tränat en AI-modell för att plocka ut de exakta tidpunkterna för att då kunna analysera om ryttare tappar tid i luften eller om de tappar tid på marken. Jag har fått öva mina förmågor att koordinera ett projekt och att se till så att projektet går på framåt. Alltså jag tyckte det var väldigt kul att få lite variation, få göra någonting som är motsatsen mot det man gör i vanliga fall. För det blir väldigt teoretiskt på teknisk matte. Så det har varit kul att ha något lite mer kreativt och något annat där man inte behöver tänka lika mycket. Jag har fått väldigt mycket nya erfarenheter, speciellt inom projektledning men också kanske specifikt inom tekniken. Skriva kod och
allt vad det innebär att koppla olika mätutrustningar med varandra, remote control av datorer, saker som jag aldrig har stött på tidigare men som fick mig att känna mig mer som en ingenjör än vad jag kanske har gjort tidigare med min teoretiska utbildning då. Det dök upp en del oväntade grejer som man inte hade räknat med. Vi hade lite problem med att underlaget var ju inte samma där som på de ställen där vi har testat innan. Vi var tvungna att träna vår AI-modell ytterligare inne på arenan för att den skulle fungera. Vi är ganska många, vi har varit 10 stycken i år, men vi har varit uppdelade i 2 grupper. Jag har varit projektledare för teknikgruppen och Ellen har varit det för PR-gruppen. Det är ett av de roligaste projekten jag har gjort nu under Chalmers, så att om man har möjligheten ska man verkligen göra det. Det är ingen kurs som du måste klara av, utan du gör det du kan i projektet och bidrar med den tid du har. Som sagt, vi alla älskar hästar i alla former och storlekar och det är väl det som är det roligaste. Det och vår kärlek för teknik. Jag hoppas ju på att kunna kombinera hästar med min framtida karriär. Och även om kanske inte just det som man har lärt sig nu under projektet kommer vara det som gör att jag får en karriär inom hästar, så har man ju fått fantastiskt mycket kontakter genom projektet så att man genom det sättet kan arbeta med hästar och teknik senare. Alltså det hade varit väldigt kul att göra någonting relaterat till hästar. Kombinera det med ingenjörsyrket på något sätt. Jag har inte funderat jättemycket på hur. Mina drömmar för framtida karriär och så är väl, kanske inte inom ridsporten som sådant. Det är klart att det hade varit superkul någon gång i min karriär för att kunna kombinera teknik och hästar, men det jag tror jag kommer ha med mig mest från Chalmers-inret är mina erfarenheter inom projektledning. För att det är ditåt jag kommer röra mig i min karriär om allting går som planerat. Så jag tror att det har varit en underbart bra erfarenhet och det har varit superkul.